Ska vi släppa in dem? Det här är då våra energihjältar i Lugnets skola. Ska vi göra dem en applåd? Vi kan komma upp här. Ni kan komma upp här. Jag har jobbat med framtidsspanarna här i ett antal år. Och framförallt är det ju Lugnets skola som har varit på bettet och intresserade. Ja, vi har haft ungefär 560 elever då, i årskurs 4-6 det sista året. Totalt så har vi haft 2400 elever på 3-4 år här i Sjöstaden. Och i höst kommer jag ha 90 elever i årskurs 6 på Kunskapsskolan i Enköping. Electricity har ett samarbete med Enköpings kommun. Vad gör vi? Vi utvecklar och uppfinner produkter som ska vara miljö- och klimatsmarta. Och helst ska de ju inte finnas idag, utan då kan vi förändra dem. Scrap Art-projektet är att vi framställer konst utav skräp som finns i våra återvinningsrum. Samt vi utbildar även i sopsortering. Och entreprenörsmässan årskurs 4 kallar Lugnets skola det här projektet. Så då kör vi igång och får en presentation av eleverna. Hej, välkomna till vår presentation. Vi går i femman och i fyran så hade vi då entreprenörsmässa och vi kom då första pris. Jag heter Novali. Jag heter Alice. Jag heter Billy. Jag heter Douglas. Vad skulle vi då tänka på när vi arbetade? Vi skulle arbeta med en hållbar stad, alltså Hammarby Sjöstad. Vi skulle välja något eller några av hållbarhetsmålen, alltså miljö, ekonomiskt eller socialt. Vi skulle skapa något som kunde förbättra, förändra eller förnya. Och så här arbetade vi. Vi började med en föreläsning. Sen gick vi vidare med en brainstorming enskilt och i grupp. Sen hade vi grupparbete, planering, genomförande och redovisning. Sen hade vi då entreprenörmässan i maj. Den enda nära stranden vi har är då Cyklastrand. Men den är alldeles för liten och inte jätte så här fräscht vatten kanske. Och man kan inte heller bada här i Sjöstaden för inte heller jättefräscht vatten. Så. Och sen så har vi inte heller en skridskobana i Sjöstad och det vill vi gärna ändra på. Och de globala målen då vi har arbetat med sociala och miljömålen. Och hur vi löste det? Vi skapade en badplats kombinerat med en skridskobana som går på solceller. Solcellerna värmer upp badvattnet på sommaren och kyler ner vattnet så det blir is på vintern. Och vattnet vi badar i är då rent vatten i en bassäng. På vintern lånar vi ut skridskor med second hand skridskor och återbruk. Och åldersgränsen för att åka skridskor och bada själv där är 11 uppåt. Och minst 8 för att bara få komma dit själv och bada och åka skridskor själv med vuxna på plats. Vi hade också tänkt ett fik och drycker och frukter är mat som vi gjort på utgång mat från affärerna. Ja, så här kan man då se vår modell. Och det här svarta då på taket, det är då solcellerna som värmer vattnet på sommaren och kyler ner det på vintern. Och så kan man också se vårt café och vattnet i mitten, det kommer då kylas ner på vintern. Jag, Douglas och Aron inte här, är skaparen av AOD Boatlines. Vi byggde den här båten för andra båtar går på diesel som bildar koldioxid som skapar klimatförändringar och restauranger på båtar använder mat som inte är närodlat och
som inte är ekologisk. Och våran båt, vet ni, även fast det står Stockholms stad, åker den över hela Östersjön. Ja. Vi skapar en båt som drivs av solenergi, vindkraft och vattenkraft. På taket har vi en odling till maten som används i restaurangen. Då har vi närodlad mat som inte är besprutad. Hej, jag skapade en båt som tar upp plast och skräp i havet. För det är ett stort problem. Den är driven på solceller och vågkraft. Båten tar upp skräp och plast i havet med ett rullband. I båten återvinner man plasten och gör om det och skickar det till ett företag som gör plastpåsar. Globala målen jag använde var miljömålen. Jag gjorde en modell i Minecraft. Ni kan tänka er hur roligt vi har i våra avslutningar, och vi brukar ju få 10-12 personer från näringslivet som kommer och är jury. Och grupperna brukar vara 3-4 stycken. Så det är enormt jobb, och vi jobbar ungefär 1-2 veckor. Vi kör väl 2 veckor. Och då börjar jag min föreläsning och sen så jobbar vi. Sen kommer vi en annan liten föreläsning. Rickard brukar komma och prata lite grann om innovationer. Och sen jobbar de varje dag, och sen är ju sluttampen på att hinna allting klart då till vår avslutning som vi har torsdagen, fredagen, veckan efter. Och då är det full fart på dem, och de är väldigt fokuserade på sina uppgifter. Vad tyckte ni själva om att vara med i det här projektet? Jag tycker det är jättekul. Ja. Lite läskigt men roligt, ja. Lite läskigt och roligt, fast det var lite sådär. Jag tyckte att det var jättekul. Jag tyckte också att det var jättekul. Detsamma. Jag vill bara säga att det här är fantastiskt att arbeta i skolan. För vi jobbar ju ämnesintegrerat och elevaktivt och alltså interaktivt. Och då får de ju först massor med kunskap kring detta. Och sen efter det så släpper vi dem lösa. Och i början kan det vara hallabaloo, eller hur? Ja, innan alla vet vad de ska göra och så. Men sen så ritar de ju skisser, och sen gör ni modeller. Och så har ni skrivit om det också. Och sen så presenterar ni för er. Och det måste jag säga är väldigt imponerande när ni står och det är hela dagen. Först har vi förskolan som ska titta. Och sen kommer ni i olika portioner och ni bara står och bara... Fantastiskt.